träna på verb i preteritum. Vad gjorde du i påsk? En återberättande text. Först läser jag hela texten. Sedan tittar vi på verben. Min påskhelg. Varje år firar jag och min familj påsk. Påsken firas till minne av Jesus död och uppståndelse. I år låg påsken sent i april. Det brukar komma ganska många till oss på påskafton. Så var det i år också. Mina båda systrar och deras familjer och mina svärföräldrar besökte oss. Min mans bästa tjejkompis kom också med sin son. Vi var sammanlagt 17 personer, 9 vuxna och 8 barn. Vi målade kokta ägg i olika färger och la dem i en liten korg som prydnad. Det blev fint på bordet. Alla barnen fick leta efter sitt påskägg i trädgården. Det var påskharen som hade gömt dem. De letade en bra stund innan de hittade alla ägg. De blev glada eftersom äggen var fyllda av godis. Vi åt god påskmat som sill, ägg, köttbullar, prinskorv, bröd, ost och mycket annat. Vi vuxna drack öl och lite snaps och barnen drack påskmust. Till efterrätt åt vi påskbakelser. Det är rulltårta med grädde och persikohalvor på. Jättegott. Alla gästerna stannade till sent på kvällen och när de sista hade gått var vi väldigt trötta. Då var det dags att plocka undan och sedan gick vi och la oss. Det var en rolig påskafton, en påskfirare. Och var har vi alla verb i preteritum? Titta här! Här har vi rubriken och första stycket som är en inledning till texten. Och den behöver inte alltid vara i preteritum. Eftersom vi varje år firar, då blir det presens. Och här är passiv presens, för påsken är ju inte aktiv. Men här blir det preteritum, låg. Det betyder vilket datum som påsken ligger på, men den låg sent i april i år. Sen har vi ett stycke här där jag berättar om vilka gäster som kom. Först har vi brukar komma eftersom det upprepas varje år. Då blir det också presens. Och här är ju hjälpverb och infinitiv. Men här har vi preteritum. Preteritum, preteritum, preteritum. Och i det här stycket så fortsätter jag berätta om vad vi gjorde. Och då är det ju preteritum i alla verb, nästan. Vi har målade, la, blev, fick, var, hade, letade, blev, hittade och var. Men här har vi ju något som kallas pluskvamperfekt. Det är ju före preteritum. För påskharen hade gömt äggen före barnen letade efter äggen. Så det här hade gömt är före preteritum. Och i det här stycket så berättar jag vad vi åt. Och det är ju preteritum, nästan hela vägen. Vi har åt, drack, drack, åt. Men här har vi är, och det är ju presens. Eftersom jag berättar vad en påskbakelse är. Och det är ju så hela tiden. Men just de här har vi ätit upp.
Och här berättar jag lite om slutet av festen. Och då är det preteritum. Stannade, var, gick och la oss. Och här är en liten avslutning. Vad jag tycker om festen. Vad jag tycker om det jag har skrivit. Jag knyter ihop säcken. Jag stänger dörren om texten. Avslutning. Och då är det preteritum i den här avslutningen. Avslutning kan också vara futurum. Till exempel, jag hoppas att påsken nästa år blir lika rolig. Eller något sådant. Och sen signatur, en påskfirare. En återberättande text.